Kom igjen, du ska ner. Ut på asfalten. Ja, han vill ha toppen med. Ja. Du ser verkligen ut som en flicka, Jonas. Ja. Du filmar du? Ja, det gör jag. Jag hoppar upp på den och ska sätta upp. Nej, hoppa! Men hoppa upp med båda fötterna. Så ja. Nej! Gå! Hoppa! Jag kan inte göra mer än tre. Jag får prova då. Vad talade du om många? Tre. Är du bättre? Kolla här. Gå med och hoppa in på gruset. Vad har du gjort förr? Du står mer länge fram. Du kan ju inte sätta tårna på honom. Det blir en bakdung. Tänk dig att få pizza när jag pratar lekte. Får det räcka nu då? Ja, det räcker.